Vilka är det som följer dig? Förhoppningsvis ganska många och utav skiftande åldrar och intresse. Och om vi nu ska prata lite om vilka typer, vilka personlighetstyper som kan finnas i en grupp. Och jag tror jag har mött de flesta. Men vi ska vara försiktiga. Vi ska inte sätta stämplar på folk. Men det kan ändå vara bra att som guide vara lite förberedd. En sorts är den lite jobbiga klisterlappen, kallar jag honom, det är ofta han, som lägger rabarber på dig som guide. Som inte ser att det finns 20 andra som följer dig. Och det är svårt. Jag vet inte alltid vad jag ska göra. Det är inte alltid att jag har goda råd. Men när jag har råkat ut för det så har jag kanske sagt ungefär så här att du, vad kul att du har ett speciellt intresse för den här trakten. Här där din farfar växte upp. Men du, vi får göra så här, och ibland kan jag nästan bokstavligen putta åt sidan och säga att vi får ta det när vi kommer tillbaka till utgångspunkten. Då ska jag berätta lite mer eller ge tips på annan litteratur eller någonting sådant. Men just nu, förstår du, vi har andra i följe. Jag får bry mig lite om den där. Raka motsatsen är nog den lite timida, den lite mer blygsamma människan som när man ställer upp folk alltid hamnar längst bak. Och där är jag rätt så fordrande ibland. Jag ger tid och säger, får jag be kortväxta, ni som är lite korta, längre fram, kom, långa halsar, långa giraffer, ni får stå lite längre bak. Ja, men jag är så nöjd, säger någon längst bak. Nej, du ska också se. Att göra det, att rangera folk, det är inte att vara bossig eller basig. Det är att ha omtanke om alla, så att alla får se att alla har en upplevelse. Så att fundera över vem som bäst behöver din hjälp. Den mera framfusige eller den lite mera timida. Sen så, en annan typ är Messerschmitt eller alltid vet det bäst. Och det är de som rättar dig om du säger fel på något vetenskapligt namn. Eller som inte alls bryr sig om... de vill korrigera dig ständigt och jämt. För de vill visa att de minsann också kan och har läst på. Och inte alltid så lätt att hantera det heller. Men är du trygg i din roll, du har guidat här för, så tycker jag ofta man får hjälp av gruppen. De kommer på något märkligt sätt att hjälpa dig som guide, för de tycker att den där personen som ständigt ska kommentera är jobbigt. Och du kan ju lugna dem lite. Det spelar inte så stor roll om den där höjden är 275 meter eller om det var 278. Det är inte så väsentligt för upplevelsen, så du tackar så mycket. Men ber dem ändå hålla sig lite lugna. Det var den timide, det var den lite mer framfusiga, det var besserwissern. Och vi vandrar in och ut ur de här rollerna. Så vi sätter inte något klistermärke i huvudet, som sagt, på folk att de alltid är såna, utan vi får fundera lite bakom varför blir det som det blir just under den här guidningen. Men den övervägande delen av de som följer oss är så tacksamma. Det är så lätt att ha att göra med och så roligt att vandra med, så det är efter en ren fröjd. Så att stanna inte hemma som guide för att du tänker att det är besvärligt folk. Nej, de flesta är mycket sympatiska. Naturguide med tonvikt på natur. Men glöm för den skull inte bort människan och hennes spår i landskapet. Jag sitter här på Stenröset som en gång har varit en tydlig avgränsning i landskapet. Gravhögen en bit bort. Det kan vara kvarnen. Det kan vara fångstgropen. Det kan vara mycket annat. Torpargrunden. Ta med detta i din naturguidning så att vi också får syn på de spåren i landskapet. Därför att det finns nog ingen del utav Sverige, det ska i så fall vara långt upp i fjälldalarna, som är opåverkade utav människan och hennes
mångtusenåriga liv och levande här i Sverige. Så inkorporera också människans spår, kulturhistorien, i den goda guidningen. Att visa, det är ju en huvuduppgift för dig som guide. Och vi har tidigare berättat om tubkikaren och andra mer praktiska tillvägagångssätt. Då och då ser jag naturguider som har plockat upp någonting som kanske inte är så där lika vackert som en blomma omedelbart. Kanske en groda, kanske en salamander, kanske en dagmask. Och så i bästa välvilja vill man att publiken ska få en fantastisk upplevelse. Man håller den i handen och så vill man nästan tvinga på publiken. Ja, men håll den. Känns så härlig den är. Den är inte alls farlig. Den är bara lite kall. Det är bra tänkt. Men bättre tycker jag är en liten burk. En liten återvunnen burk. Där lägger du den här lilla grodynglet, skalbaggen, dagmasken eller vad det nu kan vara. Och sen skickar du runt den och låter folk ta tid på sig i lugn och ro. Vi behöver inte genera någon som inte vill hålla, utan då kan den få vandra runt där. Och då är du ju medveten om att medan den vandrar runt, de två som just då tittar tillsammans, de blir lite bortkopplade från vad du fortsätter att berätta. Men bjud på det, det har du tid till. Så burken, plastpåsen, är utmärkta komplement när det gäller att visa. Tubkikaren, det är ett fantastiskt instrument. Kanske framförallt för fågelskådare. Men den finns ju också så ofta som fast installation på naturrum och utsiktspunkter och andra ställen. Använd den. Jag ställer ofta upp den så här och så bjuder jag in min publik och säger: välkomna, varsågod och ta en titt. Och vågar du gissa, i en blandad publik, vem tror du kommer fram först? Är det en kvinna eller är det en man? Vilken ålder tror du då kommer handla om? Ja, jag tror du gissar rätt. Det blir en kar ofta i min ålder som kommer att ställa sig länge och titta och verkligen njuta. Och då kommer din uppgift in. Du ser i den här publiken vilka som står och väntar och du bjuder in kanske en yngre eller en kvinna. Och när hon kommer fram, då så står du som en skyddande ängel runt omkring och ber henne verkligen njuta och ta tid på dig så att vederbörande får se. Så det är inte bara breda axlar och citationstecken framfusighet som ska belönas. Det kan vara din roll som guide att ha en blick för detta när det gäller tubkikaren. Att visa kanske också lite kan hänga ihop med din klädsel. Och då tänker jag så här. Jag gillar den här typen av jacka. Och har jag rekvisita med mig så har jag ofta den undanstoppad i fickorna. Det blir alltid ett litet extra spänningsmoment när folk, publiken, ser att nu letar jag ner med min hand i fickan och vad är det som ska komma upp? Jo, i detta fallet en liten knippa fjädrar som jag har tänkt berätta om. Speciellt viktigt tycker jag detta är när jag har en ung publik. Om jag väljer att ha all rekvisita med mig, det kan vara materiella grejer, kikare, hovar, allting. Om jag har allting sånt öppet och tydligt, då kommer väldigt snabbt frågorna. Men vad ska vi göra med det? När ska vi använda detta? Vad är det du har där? Och då kan det lätt bli lite störande. Så att en jacka med många fickor, kanske rena rama blottarrocken som en del kallar det, där du har innerfickor och utvecklat ditt klädintresse och naturguidande till ytterligare en nivå. Det skapar en extra dynamik i naturguidandet. Så att reflektera lite över detta kring vad du har med dig och hur du väljer att visa det. Den
optimala guidningen, finns den? Det finns den förhoppningsvis. Och jag är ganska säker på att den optimala guidningen har vissa ingredienser. Förmodligen har den då ingredienserna som berör alla våra sinnen. Uppenbart för de flesta förhoppningsvis är att se, höra härligt i bakgrunden, hörs kråkornas krax, längre bort ligger ljudet från havet. Den stora utmaningen för dig som guide, det tror jag är för mig de andra sinnena förutom syn och hörsel. Det är att känna. Jag står här och klappar en ganska grov stam ifrån fläder. Eller hylle som det hade hetat på mitt landsändas tungomål. Men då känner vi strukturen på den. Och uppmana dina deltagare att våga använda sin känsel. Det kan vara på en stam, det kan vara löven, det kan vara att försiktigt med fingret klappa någon insekt för första gången eller något ännu mer spännande eller stort. Lukta, ofta lätt ordnat, en bit mossa i handen eller nära på en stam. Jag bjuder på svamp. Jag bjuder på svampdoft. Det luktar mull, det luktar skog, det luktar höst. Det har vi tid till, så får vi med detta sinne också. Och det är ett sinne som sätter sig i djupet. Det vet alla som har återkallat barndomen bara med hjälp utav en doft. Det kanske svåraste och största utmaningen, men jag känner mig verkligen nöjd när jag någon gång lyckas med det, att också kunna smaka. Och har du återkommande vandringar i dina hemmamarker, runt naturrum eller det där kommunala reservatet där du ofta guidar, så vet du var det växer ätbara saker. Du hittar harsyran. Är du lycklig nog att vara i vildhallontid, ja men bjud på en liten näve hallon. Eller björnbär, vad det kan vara någonting här nere. Smaken, när man får med det, då blir jag hele lycklig. Då har man fått alla sinnen på en naturvandring. Och det är någonting som sätter sig, det lovar jag. Så i din förberedelse, ha hela tiden det här målet att jag ska försöka engagera så många sinne som möjligt. En vinterdag för all del, då kan det vara svårt att hitta något som smakar. Men försök, ha det som en inkörsport till den, som vill jag påstå, optimala guidningen. När du väljer att visa någonting för din grupp, och gör gärna det, ett litet gott råd vill jag ge. Visa lika länge så här i början på gruppen som du gör i slutet. Panorera väldigt långsamt med fjädrarna, växterna, den geologiska biten, vad du än har. Annars så ser man väldigt ofta att guiden tröttnar lite i slutet och är väldigt ambitiös i början och visar och pekar, och de som har råkat ställa sig här, de får inte riktigt hänga med, för då börjar du bli trött och så går det i slutet och så bara svischar det ut. Lugnt. Dröj, visa för alla. För annars kommer de att lära sig att det enda sättet att vara den här guiden till freds, det är att packa ihop sig i mitten eller stå från det håll han tänker visa. Och du vill vara rättvis. Du vill försöka ge samma intryck till alla. Så lugn panorering, så blir det hur bra som helst. En detalj. Nej, förresten. En ganska viktig sak. Och det är det här med att man kan behöva pinka. Jag har lett vandringar på 2-3 timmar och då är det alldeles nödvändigt att ta ett initiativ i den riktningen.
Och det är ofta jobbigt för besökarna eller mina deltagare att själva vifta till om detta. Utan jag har en liten blick för att nu är det kanske läge. Här är lämplig terräng, det är tätt och bra. Här finns det möjlighet för kissepaus. Då är det jag den som styr, som tar initiativet och pekar och viftar och säger: karar ditåt, ni får hålla ut där. Och tjejer, ni får ta åt det hållet. Och lugn och ro så att alla får uträtta sitt. Och så är det återsamling här när alla är färdiga. Den omtanken glömmer aldrig gruppen. Tack, ni som följt mig på dessa fingerade vandringar. Vi har gått igenom lite olika moment som ni kanske fortsätter att resonera och diskutera kring i de här träffarna när ni ser de här inslagen. Tack för er fina insats. Ni som verkar som naturguider. Det kan vara ideellt, det kan vara inom offentlig miljö. Vi behöver visa natur. Det är många nya i vårt land som behöver en introduktion till den här miljön. Lycka till! Lycka till i ert fina arbete!